att Sverige har vunnit. Nu får jag besked att det är nog klart matematiskt, så kan nu ingen gå om oss. Sverige har vunnit Eurovision Song Contest 2012. Loreen, Peter Boström och Thomas Gesson gjorde det. And now, jag upprepar en gång till, vi har vunnit. Ingen kan nu matematiskt gå om oss. Sverige är vinnarna av Eurovision Song Contest 2012. Och jag bara skrattar, för jag vet inte vad jag ska säga. ABBA, Herreys, Carola, Charlotte Nilsson. Lägg nu till Loreen Talhaui på den listan. Hon är vår nya segrare. Jag är så stolt. Points. Fantastiskt. Herregud. Azerbaijan. 8 poäng från Ryssland gick till. Varför ser inte jag det? Ukraina går det till. 10 poäng till Azerbaijan och Rysslands 12. Russia gave to Sweden. Från Ryssland kom 12 poäng till Loreen som fortsätter klättra iväg. Men vi har vunnit, det avgjort Sverige. Vi har fått 15-12 år. Vi kommer att få arrangera Eurovision Song Contest nästa år. Vi har fått in frågor på mejlen om vi har råd att arrangera Eurovision. Ja, det har vi. Vi har råd att arrangera Eurovision. Det är dock inte klart vilken stad som kommer ha det eller vilken arena. Det där kommer bestämmas senare. Det blir alltså Sundsvall. Löfbergs Lila kommer att hålla Eurovision Song Contest. Hungary gave 8 points. Vi får ursäkta om vi är två virrhönor här. Vi vet inte riktigt hur vi ska bete oss. 8 poäng till Albanien. Efter Ungern är det bara 2 länder kvar som ska rösta. Sen får vi se Loreen gå upp på scen som vinnare och framföra Loreen en gång till. Nej, framföra Euphoria en gång till. Ja, det snurrar i huvudet just nu, hörni. Det här är liksom en livsdröm. 12 poäng till Sverige ifrån Ungern. Åh, gud. Det ser ut som att även de i Greenroom har förstått att vinsten är vår. De står upp Good evening. Israel. Svenska flaggor viftar över hela arenan. Erev Tov, Shalom, Good evening Europe, this is Jerusalem calling. Här kommer kvällens Salam Aziz Vesevim Libaki. Poäng ifrån Israel. Salam La Iran. Urekten Seviniram Ki, Bu Iliorevisionu, Mes Güzel ve Gönah Perver, Azerbaycan Gebul Edir. Yahudi Hogea Bindan, Aziz Azerbaycan'a, Uğurlar. Här kommer kvällens sista poäng från Israel. And now it's time indeed for the first results of Israeli votes. And we continue with the top 3. 8 points for you, Azerbaijan. 8 poäng till Azerbaijan. 10 points to Spain. Förra året kom Erik Saade på 3:e plats. I år toppar vi det när Loreen vinner Eurovision Song Contest. Och dessutom en sista toppoängare från Israel. Nu är det avgjort, Sverige. Vi har vunnit Eurovision Song Contest. Loreen är Sveriges femte vinnare genom tiderna. Good morning, Jiri Baku. Hello there. This is Dublin calling. Last but not least, well done on a very entertaining show tonight. Here are the first results. Jag sitter med typ glädje, tårar och skrattar. Det är min reaktion på det här. And here are our top 3 results. Estonia. Irlands högsta poäng. 8 poäng går till Estland och Lettland. Nu ser vi i green room att Germany, Loreen står redo. L'Allemagne. Redo för winner's walk, redo för att gå upp och ta emot bucklan. And very finally, kvällens sista 12 går go till Sweden. Går till Loreen. Vi får vår sista 12 från kvällens sista restande land. Vi har vunnit. The winner of the Eurovision Song Contest med 372 poäng. Vi slog nästan Alexander Rybaks rekord på 387. Sinnessjukt. Vi har vår vinnare, hon heter Loreen Talhaui. Hon är född i Västerås 1983 och har nu gett Sverige sin 5:e Eurovision-seger genom tiderna. Loreen har blivit historisk, människor. Helt magiskt. Hon var fantastisk ikväll när det gällde. Numret satt perfekt.
Hon vann hela Europas hjärtan, precis som hon vann våra i Melodifestivalen. Nu går Loreen mot scenen för att ta emot segerbucklan och vinna och sjunga låten en gång till. Jag kommer nu att lämna båset och springa ner mot scenen för att möta Loreen efter programmet är slut. Lämna dig nu, Gina. Puss på dig. Puss, som det brakar. Sverige, grattis. Vi har vunnit Eurovision. Tack för ikväll, säger jag. Där ser vi alltså Sveriges stolthet, Loreen Talhaui. Det här är helt otroligt. Stort grattis till Ausjorden som dansade bakom Loreen, till koreografen Ambra Succi, till våra körsångerskor Mona Stark, Johanna Beibom och Britta Bergström. Monica Stark heter hon såklart. Till producenten bakom numret Christer Björkman och såklart till låtskrivarna Peter Boström och Thomas Gesson. Arenan ropar Loreen, Loreen. Det här är helt magiskt. A big applause for Loreen, for Sweden. Congratulations, Loreen. Min kollega Edvard Afselén gick alltså mot scenen för en eftersändning med Loreen. Live efter programmet så kommer han intervjua Loreen. Så stanna kvar. That means next year we meet in Sweden. In Stockholm. Helt fantastiskt. Aziz qonaqlar, Kristal Hall'da inanılmaz anları sizinle beraber yaşamışız. Geceniz xeyirə qalsın. Good night, Europe. And so now, Loreen from Sweden. With the song Euphoria. Nu är det dags för vår vinnare Loreen Talhaui ska sjunga Euphoria en gång till. Loreen, a few words about your feelings. What do you feel now? What do you want to say to your fans, to all the people that vote for you? I want to say that I love you so much. Thank you for believing in me. I wouldn't have been able to do this without you guys.